Lindqvist kliver utanför trepoängslinjen. Åh, vad snyggt de gör det här då. Och då vill jag passa på att dunka. Ja, det där var riktigt skickligt basket. Det kan bli lite svårt med orken mot slutet. Vi får väl se. Och så gäller det för Dahl igen. Tovje håller i och håller i. Och så tar han skottet själv. Och den gången sänker han. Har han skickat i. Tovje försöker då från trepoängslinjen och lyckas återigen. Degenäs drog upp. Med Pita som avslutade från trepoängslinjen. Tovje. Ja, vad bra han är nu, Dovje. Så är ju Jeffrey Crockett en riktigt bra. Och det har ju ändrat allting här. Och så Dovje som...